äntligen. Då, mitt John. Än vi är så CSG. Nej, ingen höger i alla fall. Nej, inte vad jag vet. Åh nej, jag vill även snipe. Mm, det är pretty nice. De tar den redan, fuck! Damn. Ja, nej, fy oh, nej. Vet, han är tögad som fan, han som är på scen. Det var inte bra. Ja, jag fick han. Men, så måste jag ladda om också. Ja, jag byter till över sniper för det här stället. Haha, got the mall. Vart står du? Du står... Ja, det är du. De spanar på bron. Jag är bounty så de vet exakt vart jag är. Kom inte upp hit. Gå typ dit bort. Han är taggad. Han ute på bron är taggad, mitt John. En kommer typ där, ja, där. Ja, två stycken. Han är taggad. Snyggt. Han är död. Vi tog varsin, nej vi tog inte varsin. Jag tänkte stå här. Ja, det kan det vara. De aktar sig inte spåna på på bron eller highway där. It could be pretty dangerous. Jag ser inte vilka som är mot oss typ. Vänta, var det mitt John? Nej, det var det inte. Inte jag heller. Inte jag mitt John i Mitra. Fläckbar. Aj! Ja, han är mot oss. Nu du vet jag. Det är en bakom dig. Aha! Jag blir taggad. En springer upp och stöjar för. Han sprayar jävel. Han är död. Ja, snyggt. Hade ofta har inte fick någon av de här eller? Han som tog det hade sniper. Och när vi, jag fick komma upp så, ah! Han var ju bra. Han satte två sådana skott i mig, jag behöver tre för att dö. De spawnade i highway. Ja. Ja, han är inte mot oss. Men jag tagar någon. Han är mot dig dock. Nej! Så slutar jag skjuta för jag trodde han slutade ju. I mitt att tagga mig. Nej, där spanar vi. Jag är så taggad. Jag är astaggad. Oh shit, jag klarar mig. Jag kommer gay switch om någon spanar vi. Vem kör grej switch? Va? Nej, sista. Ibland. Okej, de kommer spana east, tror jag. Ja, en kommer träffa. Han är taggad. Han har något som hoppar upp är taggad. Det är en direkt till höger, ja. Han dog. Alltså fatta att vi inte hade kunnat göra något sånt här utan teamspeak. Utan att prata. Nej. Aj. 50 assist fick jag. Han går bakom och så dog han ändå. Because we are doing the right teamwork. Japp. Yep. Har du whisper? Nej. Jo. Två dagar. Ja, men jag har min nu två dagar. Va? Hopp! Fick bara 12 assist. Bakom er. Ja, jag såg. LOL, hur fan ska han... Kan du se han? Stacka... LOL, att han stack ut så han kunde dö eller? Han pikade, han slid... Man over. Okej, en rage quit alltså. Positivt. Aj! Får jag döda dig? Och så! Mitt John. Jag tägrar med min granat. Mobil, och EV, PMG, och EV. Nej!
Han är så trägen den där snubben. Vad är han? Ja jävlar, de är två över mig. Ja, okej, jag åker ifrån. Han skjuter på min bil, den brinner. Vägd. Ja. Kör med akt, eller vad kör du med? Yes. Nej! Jag tägger dig lite där du. Lite. Akta bil. Åh, hon är tägad. Jag behöver nades. Åh, tack. Jag visste inte vad jag skulle göra med granaten, för jag tänkte, hade jag sprängt bilen hade du dött. Och så kastade jag den på dig och så dog du inte, men det var nog det rätta. Jag kastade den på mig så jag inte tar det. Yes. Jävla kast eller för huvudsniper. Åh nej, nu kommer de också. Jag landade uppe på staketet. Det gjorde du inte, för mig. Nej, aj. För mig gjorde jag det. Jag flög väldigt långt nämligen. Åh, de tio killa. Åh. Det var Kini motor, det var han som försökte döda mig förut. Vi satt han två börskott i mig med obiren först. Unlucky, unlucky. Vänta, faktiskt det inte var en bilspår nu här eller? Nej, jag tänkte väl det. Nu bil for the men mitt John, är inte det någon känd polis eller? Ja, ingen aning. Vänta. Mitt John som vi mötte förut. Ja, det är ju också någonting. Jag tror vi har mött han ett par gånger. Ja, men jag för mig det är någon som är typ... Han har en annan gubbe som är rätt så högrankad där för mig. Here they come. Oh. En går till mig. Yo! Det är PMG. PMG är inte att leka med det. No worries. Det är eurodrop, det är eurodrop efter. Yes. Störda spawn places alltså. Det är alltid. Man byter till något annat. Vad gör han här med J? Ja, han springer omkring tror jag. Men den Watchman. Är en bil. Och det kan inte vara en bil väl? En kommer här Rasmus. Och sen. Tagen. Vad gör den där snubben? Ja, man kan alltid börja undra. Stackar. Ofta du fick båda. Det här sista skjutsiktet är alltid som att jag bara sköt. Frida tappade en apelsin. Alltså varför försökte jag gå upp med den hit? Jag kommer hjälpa dig. Kommer om jag om jag om jag. Åh! Hahaha! Åh, vad ägd. Aj! Okej, då vet vi vart de spanar. Ja, fast några kommer här nu. Åh, träffar jag en jädra stolp. Åh, nu kom den här. Ja, hon måste vara tägen. Om. Här? Kommer utvägen här, tror jag. Nej, det var en annan. Någon jag vill pusha ur bilen. Så han åker med van som man ser på raden. Ja, ah, precis. Åh, oh, det är en här uppe. Var det i bilen? Så var det en stolpe väg. Så är det mörkt där. Jag tror hon var... hen var svensk. Måste jag fråga. Palla skriva för. Inte på svensk i alla fall. Men, vem har de? Barki. Låter finskt. Ja, faktiskt. Oj, det var fel vapen, men jag träffade ändå. Svenskt, så här. Vad heter det? Svensk dialekt. Ja, om jag är, ja.
precis. Haha, jävlar vad hon flög! Och sen landade hon på bordet. Och han var ju bra på att kasta granat också. Var inte så taskig mot. Så du skjuter han idag eller? Nej, jag ska pika lite. Du satt där och blegade i typ 2 minuter innan du skjuter han. Jag ser liksom hur du sitter och siktar mot han. Och jag går fram och bara, skjuter jag något skott så skjuter jag, säger Rasmus. Nej, han bara sitter och väntar tills jag dör, sen skjuter han. Så taskigt. Jesus, vad dåligt det går för nu. Och så kan de backa med 20 sekunder kvar, GG. Ja, vänta här. Jag såg blodet. Dun, dun, dun. Damn, vad dåligt betalt eller?